Varför man så stod henne som en dasslock? Ja, som dasslock. Vem var det för en? Vad heter han? Skogs... Skogshuggaren. Skogshuggaren bara. Vad gjorde han då? Jo, han smäller bilar som vi människor smäller flugor och mygg. Jaha, han stod i övergångsstället utanför apoteket. Där såg han. Och när det kommer en bil så... Puff! Så slår han på bilen så. Har han din bil också kanske då? Han slog aldrig på min bil, men han stod och hängde på det. Och jag vågade inte gå fram och hämta min bil. Det är klart det. Var det länge sedan det? Det var, jag tror att det var 81. Du tror det är säkert? 80-81 någon gång. Skrämta liv var det, skrämta det eller? Blev du skrämd? Nej, men det var ju obehagligt. De som satt i bilarna blev ju skrämda. Du fick inte hämta bilen? Måste du hämta polisen på förra veckan? Nej. Han flyttades efter 45 minuter. Ja, han brydde sig inte om någonting med min bil, men han stod och hängde på din bil? På min bil, medan han pratade med folk som gick förbi så här. Det var för att hålla kontroll på dig där, vet du. Man, det tror jag inte. Det är klart det, men fan, du är ny i stan. Han tänkte, han ska vi hålla koll på. Ja, nej, han siktade inte in sig på mig. Så det var det fågelmannen kanske hålla koll på? Ja, den... Står han över sina fågelmannen? Ja, han skrämde fågelmannen så att... Ja, det ska mycket till. Han flydde torget, men han kröp tillbaka på äpplen. Ja, var större fågelmannen alltså? Alla förstår att den här historien är helt sann. Ja, jag förstår, men var en större fågelmann, händer hans vänner? Hans händer? Var det större fågelmannens händer? Ja, det var som dem ungefär. Åh, fy fan. Lever han idag nu? Fågelmannen där? Nej, han skogshuggaren. Det vet jag inte. Nej, du törs att komma hit alltså? Det här var 1981, sa du? Ja. Nej, jag tror han är... Jag tror han är bort, ja. Men det var skumt det där. Har du fler sådana historier från Arvika? Ja, men inte mer idag. Nej, du... Vad ska du göra idag? Ska du till Mellor, sa du? Nej, jag ska till Torsby egentligen. Men... Törs du åka dit då? Ja, det törs jag. Det finns en skogshuggare där också. Han bor i Oleby. Han känner jag. Han armar som en gorilla. Apropå skräck. Jag var nere vid Glasskogen. Ja, det är en fin. För några år sedan. Glasskogen, ja. Ja. Och då körde jag naturligtvis vilse i det där. I Glasskogen? Ja, vilse. Jag hade ingen karta med mig. Nej. Det enda kartan jag hade, det var Göteborgs stadskärna. Ja, det håller inte med. I Glasskogen? Det passade inte, nej. Vad fan gjorde du där inne? Nej, det var jag hade varit där för några år sedan. Jag ville återse lite. Ja, men med karta från Göteborg. Ja, men det här var ju för att jag hade varit i Göteborg. Ja, sån, det tog fel stan. Jag trodde jag skulle ha en karta över Arvika och Glasskogen. Ja, hur gick det i Glasskogen? Men det låg kvar hemma. Jo, på i alla fall. Men så fick man höra på radio att det hade siktats en björn i området. Ja, vad gjorde du då? En björn? Ja, och det var inte mig de menade, utan en brunbjörn. Ja, sån, ja. Och när jag kommer fram till en sån här anslagstavla som finns på vissa ställen. Vad står det? Då vill jag ut och titta, finns det någon liten orienteringskarta så att jag kan se vilket som är bästa vägen ut till länsvägen. Ja, du vet. Ja, klart det är länsvägen. Men det var ruggigt att gå ur bilen för man tänkte på den där björnen hela tiden. Åh, fan mig. Kom du björnen? Såg du björnen? Nej. Du klarade det är länge sedan. Jag kände för Stockholmslukten. Så. Har du sett björn förr kanske? Nej, bara på Skansen. Ja, den har du sett björn. Du känner björn. Du vet. Vad ska du göra idag så? Du kommer inte så långt att fortälla. Ska du till Glasskogen eller? Nej. Egentligen ska jag till Torsby. Men jag... Torsby? Ja, det sa du. Med Oleby, ja. Bada. Men vi får se. Jag har inte fått det där telefonsamtalet än. Att det får du en näppig... Ta en tur till Ingestrand och se på restaurang nu. Där ska vi köpa du med. Filmstudio. Ja, inte idag. Nej. Du ger upp för att starta alltså. För det menyn. Va? Har du gett upp med en gång? Du ser sökande ut. Vad sa du? Du ser sökande ut. Ja, jag letar till en tyska som skulle ha en karta av mig. Jaså? Ja, det har vi. Göteborg-karta har vi. Har du inte en Göteborg-karta du kan få? Då sa vi det. Nej du, inte nu längre. Då får du god tur till Oleby då. Till Torsby. Vad är det så? Torsby? Torsby blir det. Okej, okay. Bye.